Hei, hallo, det er Penguin KN, og it's here, jajamän. Tenkte som, hva heter det? Takk for all ventan, så skal vi forsøke å få ut et nytt singleplayer-avsnitt ut av Penguin KN. Sesong 2, skal vi se, I must be converted. Okay, this may take a while. Smile. Oh, yes, box. Vi har ett diamantsvärd. Okej, det känns behövande ändå på vissa sätt. Jag ska se. Jo, jag fick en blue screen för inte så länge sedan, så mina statistics har till och med blivit resettade, vilket inte är så kul. Jag ska se, vi måste få upp lite volym här. Jag ska se att vi hör grejer. Block. Point, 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 ender pearl. Inte sorterat här, ser jag. I alla fall diamond. Ja, vad ska vi se, kan behövas göra här nu då? En pil. Och en pil var underbart. Vi behöver inte allt det här va. Vi har bröd. Ja, det är natt till och med. Ska vi se. Eller 7. Sweet. Det var verkligen så länge sedan jag körde här. Oj! Så, som någon kanske märkte. Difficulty kan vara ganska bra. Drift och normal när vi kör det här. Just det här. Huset, eller hus. Det är mer som en bunker vill jag väl påstå. Vi vill göra om det här till sten. Skulle vi kunna göra det på... dagar, har vi någon sten? Så vi inte har någon sten. Vad är det här? 25 sten. Det känns som att det är ovanligt för mig att inte ha sten på mig. Så ska vi se, behöver vi någon, hade vi någon mat vi kunde koka? Vi hade en bra bit med wood, så stone axe kan ju hoppa upp och sätta sig någonstans. Och ja, 25 sten. Vi testar att göra det till att det är trä där, så vi kan ska använda trä som golv också. Jag tror vi gör det. Vi har aldrig så mycket trä ändå. Så det blir till att renovera igen. Jag hade väl ett sånt avsnitt vill jag väl påstå. Ni får ursäkta, ni kanske ser då och då att min muspekan flyger åt alla håll och kanter. Men jag tror det har blivit så sen jag var, vet du, inlagd som har fått mina behandlingar som jag fått lite mer typ av spasmer eller vad ni påstår. Så om ni undrar varför det är så, så vet ni det nu. Det är också på någonting kul man skulle kunna, men de kan komma in här. Nej. Jag funderar som sagt kanske på att, eller jo, det kan visst. Någonting kul man kanske skulle kunna bygga eller liknande, så. Men då är det ju det vanliga problemet, vad skulle det kunna vara? Jag har inte jag den blekaste aning om. Fundera på, efter mycket om och men så har jag till slut, nu i alla fall, börjat försöka lägga ut videos mer frequently, och det har väl blivit på ett samma sätt, fast nu tyckte jag det kändes som att det var ett ganska bra tag sen, så ja. Jag mår lite illa till mods till att det ska ta sån tid. Jag vill kunna lägga ut liksom
åtminstone en varannan, men det gäller ju att ha någonting att spela in också. Och det som jag gör mest på min kanal är ju Minecraft. Det är väldigt många som uppskattar. Oj! Så där skulle jag inte gjort. Det är väldigt många som uppskattar det ganska mycket också, så att tänkte att jag ska försöka få gjort det i alla fall. Och så då får jag ju köra på den här världen, men det gäller att hitta vad man ska göra för något. På den liksom. Kollar ut för att se ifall du hittar några monster, men för er som inte vet det så kör jag, oh jag har kört igång det här med melonkorn. Så har jag, jag kör alltid med, ja det här är lite windowed blir det väl, eller nej, inte windowed, eller jo, eller ja, alltså jag har alltid Minecraft minimisat till originalstorleken när man väl kör igång det. Så att jag känner av lite nu att jag inte ser riktigt kanske exakt vad som liksom händer lika bra. Jag borde försöka lära mig att köra med fullscreen så man kan spela det som man brukar. Men det är liksom samtidigt som hade jag dragit ut det här, hade jag lagt ut sådana här förut? Nej, det hade jag inte. Jo, när jag väl spelar då så har jag väldigt, jag skulle kunna ta trappor där egentligen. Jag borde ta trappor. Så har jag väldigt många fönster igång gärna. Jag känner att den här musiken börjar väl kanske bli lite för hög för mitt tycke. Att jag tog inte vi bort dörren här. Nej. Ja, nu är det ju dag så att sweet. Väldigt många, eller jag vet inte om det är så väldigt många, det är säkert många fler än jag som har uppe en hel del saker när jag väl kör typ Minecraft eller vad jag nu än gör. Så ska vi se. Jag är så på andra sidan. Men så det blir så att Minecraft tar ungefär femtedel av min skärm i liksom storlek eller vad man ska kalla det. Så what? Suck. Som sagt en femtedel typ. Så jag får plats med en hel del. De är också sådana. Suck. Jag borde ha med mig en X i alla fall. Så att jag får plats med en hel del. Det brukar vara så att liksom i det här hörnet här nu visar det som om det här skulle vara hela min skärm då. Men det blir som att liksom det här hörnet har vi Minecraft. Och så här uppe brukar jag ha uppe någon VLC. I bakgrunden av Minecraft så brukar jag ha, vet du, Skype uppe. Och så brukar jag ha, vet du, Steam-konversationer eller liknande nu då på senaste tiden. När jag kommit in på Steam igen. Och så i bakgrunden så brukar jag ha helt i bakgrunden så är det antingen YouTube eller så är det Twitter hemsidan typ. Någon hemsida är beroende på. Så det är ungefär, vad blir det, 5 saker som jag kör igång samtidigt. Så nu kanske ni till och med hör att folk skriver till mig på Twitter via mobilen. Men i alla fall, då vet ni det.
Så jag kanske ska börja fixa det. Men jag vill inte ändra till fullscreen just nu eftersom att då det ben ska vara ifall det kommer en hund. För att dra liksom i, när jag håller på att spela in nu då på Fraps till exempel, så vill jag inte byta till fullscreen bara så där direkt. Det känns weird. Yxa skulle jag ta. Vill du ta med yxa? Ja, det, nej, det är det. Ja, men jag hade. Eller jag kanske tog med. som jag också tidigare förmodligen nämnt, vill jag påstå, i någon video. Angående när jag var på sjukhuset och allt sånt där, så är mitt minne inte alltid utav toppklass, om man säger så. Så att ja, jag hoppas ni kan bear with me när jag irrar runt här som någon senil liten pojke. Ska vi se. Liten och liten, jag är ju ganska gammal nu, känns. Eller, jag är inte gammal heller, jag vill inte säga det, för att det är som kick in the face för de som är verkligen i, som äldre än mig. Så liksom, då skrockar man bara när någon säger att jag är så gammal nu. Så. För det som inte visste, så för det är väldigt många som har frågat det också. Och jag tror det också folk har frågat det i min frågor och svar video, då kommer jag svara på det där också. Men för övrigt så ska jag bli 21 i november, jag förlorar väldigt sent, som jag inte tycker om faktiskt. Och någonting som jag brukar säga till alla som tar upp ämnet om att fylla år sent, så typ, jag tror vissa folk redan vet vad jag ska säga nu, men att när man fyller år så sent, så brukar folk i min klass däremot fråga mig om att vadå, ska du verkligen gå i den här klassen bara för att jag då fyller år sent. Så det var väl lite sådär, var det så, nu slipper jag göra så här, sweet. Men det var half steps här, så det är nice. Tror inte vi behöver trappor. Nej. Ska vi se hur det är med skördningen här ute nu. Liksom jag behöver fixa lite mineraler, och det skulle vara kul, men det skulle vara bra och fy vad det ser ut här. Ja just det, där ska vara reeds. Som jag dessutom skrev jag verkligen? Nej, jag sagt det rätt sagt i ett annat avsnitt dessutom, att vad heter det? Att det blir som ett helt nytt spel för mig, eftersom att det inte har spelats på så pass länge, så är det, ja, återigen det då, för min del, eftersom att det var verkligen ett tag sedan. Vad var det jag vet inte. Vi ska ha half steps till. Ja, man får 6 stycken utav 3 sådana. Det är generöst. Men det kan alltid vara bra med sig lite wood. Inte säker varför. Just det, stenen vill vi ha för tools. Tänkte vi kan väl fixa den då medan vi är här tillbaka. Det är trots allt överlevnad som vi håller på med. Ah, fence-gate system kan man göra. Som sagt, så jag är inte 100% säker på allt som händer hela tiden. Eller kan göras i Minecraft. Så om ni, vad heter det, känner att ni, att det finns någonting jag skulle kunna göra som jag inte gjort, så feel free to liksom skriva det i comments och sånt. För alltså, jag vill inte säga att jag läser alla kommentarer, för att det, alltså det, efter man när man har så många klipp uppe, nu har inte jag jättemånga klipp, men jag har väl över 100 klipp eller någonting.
Så jag bara försöker läsa allt så mycket som möjligt. Jag läser nästan alla kommentarer. Jag försöker göra det. Jag tycker det är kul. Folk pratar om eller tar upp intressanta saker. De påpekar grejer också. Jag har fått så himla, vilket jag är så himla tacksam över dessutom, att jag har fått så otroligt mycket cred och stöd från alla kommentarer som jag har läst. Alltså jag blir chockad när jag läser det själv. Alltså att jag trodde inte, alltså alla säger alltid att det är väldigt mycket hate och haters och haters gonna hate, och det är väldigt mycket sånt. Men så det som, alltså de som har skrivit någonting på mina videos och sånt, och speciellt då angående de med vad har hänt, och jag åkte till sjukhuset och sånt där. Alltså fått så, alltså, underbara kommentarer. Folk skriver att de tycker det är jättekul att kolla på mina klipp, och det är de typ gillar mig som person. De stödjer mig till 100%, och alltså jag trodde verkligen inte det fanns något sånt på internet och YouTube. Att det fanns så mycket folk faktiskt som också inte bara vågar säga det, utan verkligen. Jag kan nästan känna det i kommentarerna, att det är väldigt många som verkligen menar det de säger, och jag är så, alltså, för evigt tacksam för det. Så att jag får så underbart att läsa kommentarer verkligen. Så jag försöker läsa allihopa. Men jag kan inte säga att jag har läst alla, för det är förmodligen någon man kanske har missat på någonting. Och jag är väldigt ledsen för bara den saken. Och jag börjar få börjar tåra upp lite i ögonen faktiskt, om jag ska vara ärlig, när jag pratar om det städet. Och ja, det är svårt att säga. Det är svårt att prata om, tycker jag, för jag blir så rörd utav det, och jag hoppas ni på något sätt kan förstå och känna det också, att jag är så enormt tacksam för att det har hjälpt mig så himla mycket. Så att ett stort tack ska ni ha. Och för all väntan och allt sånt. Alltså det är underbart att se. Ja, det kom faktiskt en tår där. Som sagt, det betyder väldigt mycket för mig, och jag har gjort så himla mycket. Så att jag hoppas att på något sätt ska jag kunna ge tillbaka det på något sätt. För det är ni så himla värda. Jag får börja andas lite. Så ja, jag hoppas i alla fall att ni kan förstå det och höra på att jag menar det. Det finns inte ord till det. Jag är inte 100% säker nu, men jag har för mig att man kanske inte ens behöver ha sått dirt för att det ska bli meloner. Så ja, jag ska testa det. Sagt, jag är inte helt säker. Det skulle ni jättegärna kunna få skriva till mig i comments. Och jag tror jag tar det här faktiskt som ett avslut med hela, alltså det enorma tacket ni ska ha för det ni verkligen ger och berikar min dag på allt stöd. Så ja, jag tycker vi avslutar här, och så ses vi i nästa avsnitt. Så tills dess så får ni ha det bättre än bäst. Ha det bra. Hej.